Silvias pokal står närmast nu i V75 direkt. Det är hög tid om du ska vara med på V75 idag att lämna in. Presentationen av hästarna har precis varit. Alldeles nyss presenterades Cash Crow tillsammans med Johnny Takter som är favorit i loppet. Spelad till drygt 2 gånger insatsen. Och vi ser bara, om vi kikar lite grann, vilka flotta hästar som just nu är ute på banan och provstartar. Vi tar Göran till hjälp för de första uppmjukande provstarterna tillsammans med deltagarna i drottning Silvias pokal. Ganska så precis 4 minuter till start till årets upplaga av drottning Silvias pokal. Och här har vi nummer 12, Cash Crow, fältets minst rutinerade häst. 5 vinster på de 6 första starterna och idag på ny balans. Har värmt på ett mycket, mycket tillfredsställande vis och ger ett flyfotat intryck även i provstarten. Bara bra när det gäller nummer 12, Cash Crow. Flera av konkurrenterna ser också ut att vara i toppslag till det här stora loppet. Pitkin Normans nummer 5, Quebec CD med Erik Adjusson, också fin i värmningen. Ger ett gott besked i provstarten likaså. Ginny Weasley, amerikanskan, har värmts av sin tränare Robert Berg som är avstängd. Värmts enbart i bakvarv. Har sett fin ut inför loppet. Ja, det är väldigt många segeraspiranter inför det här loppet. Men väldigt gott intryck på nummer 12, Cash Crow, nu när vi har 3 minuter till start. Och dags att ta pulsen på den så skickliga tränaren Petri Puro. Som inte bara är tränare till Cash Crow utan också ägare och uppfödare. Ja, det är många som ser fina ut, Petri. Men vad tänker du när du tittar på din egen Cash Crow? Nej, hon såg spänstig och fin ut. Så att hon har tagit förra loppet bra. Och ni har gjort lite förändringar idag. Berätta vad du tror att det kommer ge för effekt. Nej, det är klart att man vill ha en lite snabbare, lite lättare häst. Så att, det var jag ville göra förra gången var att ta av bakskorna, men då var barnen så hårt så att det gick inte att göra som sagt. Så att det, men jag tycker hon såg bra ut. Men du har plockat bort från pjäxa till gymnastiksko kan man säga fram. Ja, det är lite av det hållet. Det är ingen, att jag tog ingen risk liksom, men hästen var ingen rullig och så att hon är lättad till det här loppet, helt enkelt. Du har haft järnskor innan och så är det aluminiumskor idag. Ja, just det. Men Petri, hon har gjort 6 stycken starter. Hon har kanske inte riktigt ställts mot de allra värsta. Hur stor kapacitet skulle du säga att hon besitter? Jag vet inte. Helt. Därför när vi började starta så hon har sprungit 28 rätt varv. Alltså, hon var lat och rätt varv och det var jag klart. Och, jag vet inte riktigt. Så att, hon har visat 2 gånger lite överkapacitet. Men andra loppet och förra gången. Så att, vi får hoppas att det är en bra dag till henne idag. Du har ju många bra hästar att jämföra med. Det är det jag menar. Kan du sätta in den här bland... Ja, hon tillhör till de bästa stona som jag haft. Det måste jag säga. Det räcker långt. Är det extra speciellt också att du varit med som uppförare? Ja, men det är det här Commando Grounds blod. Det är moderstammen. Den lever. Mm. Och den levererar stjärnor lite då och då. Så det får man vara klar. Det här verkar vara en stjärna. Vi får hoppas att det blir så efter loppet också. Ja, vi får se. Lycka till. Vi kämpar. Kanon, tack. Petri Puro som har vunnit drottning Silvias pokal vid 2 tillfällen tidigare, 2002 med Blues Office och 2005 med nummer 5 Fama Currit. Och chansen finns till ännu en triumf. 12 fyraåriga ston på startlinjen inför årets upplaga av drottning Silvias pokal. Och på förhand ser det ut att vara rysligt öppet. 12 Cash Crow som är favorit. Trots det svåra utgångsläget för nummer 6 Cadelicieux, 1 Ginny Weasley och nummer 3 Dixie Sisu. Nästan 1 miljon kronor väntar vinnaren. Här har vi nummer 11 Utrecht Rapid som inte är helt och hållet i balans inför det här loppet och dessvärre verkar vara allt för uppspelt. 12 Cash Crow som startar med det absolut svåraste utgångsläget. Längst bak, längst ut för Johnny Takter. Och hon måste göra
karriärens bästa lopp för att vinna, den saken är säker. Galopperade i försöket men visade fenomenal fart i upphämtningen och ser ut att vara lite grann av en undantagshäst. Hästarna tar plats bakom startbilens vingar. Det är hög tid för V75:ans inledande avdelning. 2017 års upplaga av drottning Silvias pokal. Till er alla som provar lycka på V75. God tur. De är iväg mitt i banan. Snabbstart från nummer 5 Quebec-serie som susar till ledning. Före nummer 1 Ginny Weasley. Först i andra spår nummer 3 Dixie Sisu. Trea på inne nummer 2 Inga in Heaven. Längre ut nummer 8 Julia av Solnäs. Där Peter Untersteiner kör i gröna hästägarfärger. Ut i tredje spår återfinns också nummer 6 Caddy Lisieux. Liksom 7 Novelle Avenue som backas ner till jumbo-position. 12 Cash Crow, näst sist i bild, har just nu positionen som 7:a i andra spår. 6 Caddy Lisieux har fått en mardrömsinledning på loppet, hängande ut i tredje spår för Kenneth Haugstad. Samtidigt som ledande 5 Quebec CD tar sig till 500 meters passeringen på 1:11,9. Kenneth Haugstad fortsätter avancemanget med nummer 6 Caddy Lisieux som strax är framme snett ytter om ledande 5 Quebec CD. 12 Cash Crow allra sist i fältet, placerad som 7:e och sista häst i andra spår. Erik Arlison dämpar tempot. Kristoffer Eriksson sitter på drömpositionen. 2 invändigt med Robert Bergs nummer 1 Ginny Weasley. Längre ner på innerspår Björn Goop med nummer 2 Inga in Heaven som 3 invändigt. Det är moderat tempo just nu. Varvet efter kilometertiden 1:13,8. Andra 500-ringen efter 1:15,7. Strax ut på slutrundan. 5 Quebec CD leder. 12 Cash Crow påbörjar då sitt avancemang i tredje spår. Då är frågan vad som händer framför honom. Är det någon som ger sig ut? Är det någon som erbjuder draghjälp åt favoriten 12 Cash Crow? Vi har drygt 800 meter till mål. Cash Crow fortsätter sitt avancemang i tredje spår. Med från kön också nummer 11 Utrecht Rapid. Ingen ger sig ut i tredje spår och erbjuder rygg åt nummer 12 Cash Crow som fortsätter sitt avancemang. Ut på sista bort till långsidan, alltjämt ledning för nummer 5 Quebec CDs, nät ytter nummer 6 Caddy Lisieux. Här kommer nummer 12 Cash Crow, 1500 meter efter kilometertiden 1:14,1. Som tvåa i tredje spår nummer 11 Utrecht Rapid. Tvåa invändigt, det är Ginny Weasley som kommer att få chansen över open stretch. 6 Caddy Lisieux slagen i ingången till slutkurvan, galopp för nummer 3 Dixie Sisu. 12 Cash Crow gått från sista till andra plats fram utvändigt om ledande 5 Quebec CD. Så galopperar nummer 1 Ginny Weasley. Vad händer då? Två in Inga in Heaven kommer fram som tredje. 12 Cash Crow har gjort det makalöst bra. Kommer först in på upploppet. Galopp för nummer 5 Quebec CD. 2 Inga in Heaven försöker ta upp jakten på 12 Cash Crow. Men titta njut av en historisk häst. 2 Inga in Heaven närmar sig hela vägen och kommer närmare. Men det är 12 Cash Crow. Och Petri Puro vinner drottning Silvias pokal ännu en gång. Och gissa om han är värd den här framgången. Ja, och det är såklart segerglädje på stallbacken. Petri Puro vinner med nummer 12 Cash Crow som Johnny Takter körde till seger. Det såg ju inte helt enkelt ut på vägen när hästen satt längst ner i kön. Vad säger du Petri? Ja, det är tredje gången. Det hoppas det blir vana. Nej, men det var fantastiskt. Vi lyckas med att lätta henne och hon såg fin ut. Och, ja, hon är bäst i kullen. Hur avgörande var den här lättningen, att du lättade hästen i balansen? Hur pass avgörande var det, tror du? Ja, det var 0,7 sekund. Ja, det var nästan en sekund. Ja, det är mellan 0,5 och 0,8. Vad kände du på vägen då, när hon ändå satt så pass långt ner i kön? Ja, men jag visste att han måste ut i tredje spår. Hon kämpar, hon klarar utan rygg också. Hon är stark, så att det... Vi har gjort någonting rätt så här långt i alla fall. Grattis. Tack. Ja, vilket lopp hon gör alltså. Att hon gör jobbet själv. Och det var så du sa då, att det var nästan tur att hon inte fick någon draghjälp. För att hon är så stark och rejäl och modig framförallt att göra jobbet själv. Men sen så är det ju snöpplig på galoppen. Vi måste ju höra vad de säger, för det var svårt att säga. Det gick ju väldigt fort i det läget. Galopp på? Ja, men först för Kristoffer Eriksson med Ginny Weasley och sen så ledaren Quebec CD med Erik Adelsson. Alltså, det var ju framskjutna placeringar definitivt som rök där.
Men det går ju inte att vinna egentligen drottningens på det här sättet. Så är varvet kvar alltså. Hon är sist utvändigt om 13.8. Det är ju inget märkvärdigt tempo alls. Och man vet att hon ska göra det först i tredje spår och ta ner allihopa. Och hon får ju ändå en häst som har smugit med och ska svara. Det är inte helt givet heller att hon bara tar fatt en gång till. Men hon visar ju alla kvaliteter som en topphäst ska ha. Det var fantastiskt bra. En stjärna har presenterat sig. Cash Crow, vinnare av Drottning Silvias pokal. Petri Puro tränar Johnny Takter körde till seger. Vi tar en kort paus nu. Återkommer. Start, Drottning Silvias pokal. Ja, och när starten gick så sa du, vad var det jag sa? Quebec CD har öppnat väldigt fint. Ja, det har hon. Hon lyckas inte komma till spets på Gävle. Och senast så öppnade hon väldigt bra. Men kändes ju som att det var några väldigt startsnabba män. Men Jennifer, det här... Ja. Det är helt otroligt. Han har ju inget val där, Johnny Takter. Han måste ju gå på det varvet kvar om han ens ska försöka hinna fram. Där har han lite tur ändå att ingen ofta ville ha draghjälp. Men den här hästen är så modig av sig själv och så stark så att hon, för henne är det bäst att inte ha någon i vägen. Två konkurrenter galopperar i slutkurvan. Det kändes så att hon hade slagit klona i dem, men det är klart att... Det var ju olyckligt, för de hade i alla fall varit med och försökt att segerstridigt. Men ingen hemma gör det otroligt bra i alla fall. Mm. Hela vägen in mot mål. Verkligen, vilket upplopp hon gjorde. Det är ju en solskenshistoria. Även kring Inga in Heaven. Vi ska ta den alldeles strax. Vi lyssnar på lite eftersnack först, Anders. Fredrik, hur var det att se Inga från sidan? Helt fantastiskt. Sjukt efterkänsla alltså. Det är ju grymma känslor det här alltså. Jag förstår ju det. Du får berätta för tittarna som kanske inte har full koll på varför hon heter Inga in Heaven. Nej, men det var min mor och hon gick bort. Nej, det är så mycket känslor för Fredrik Wallin som alltså har fött upp Inga in Heaven och som är med och äger Inga in Heaven. Och bakgrunden är att den människa som Fredrik har då intervjuat sagt stod honom allra närmast var mormor Inga. Hon lämnade jordelivet strax innan Inga in Heaven kom till världen. Mamma heter Västerbo From Heaven och då tyckte Fredrik då, som har fått upp hästen att Inga in Heaven vore ett fantastiskt namn på hästen. Och nu är hon alltså tvåa i Drottning Silvias pokal och en storm av känslor såklart. Vilken historia, så får vi väl ägna Inga en tanke också, eller hur? Ja, men verkligen. Man förstår ju definitivt att... Ja, att han har de känslorna han har. Och sen har han jobbat mycket med den här hästen. Hon var jättefin som tvååring och tjänade fina pengar. Visserligen tjänade hon över 150 000 i fjol. Men på 8 starter var hon inte bland de 3. Och i år, ja, det är ju bara att kolla vilken utveckling. Och nästan 500 000 kronor nu får hon Inga in Heaven. Nu är resultatet från V75-1. Ett våldsamt slutvarv av Cash Crow vinner till 2.14 i vinnarodds för 2 Inga in Heaven. Och en jätteskräll. Ann-Karin Bronsman, amatörtränare bakom 11. Utrecht Rapid blir 3. 12.07 segertiden. 42 kronor V75-värdet.